Ja, Martin Smedberg Dalense, det är hemmapremiär nu för, ja, för laget men även för dig. Hur går tankarna? Nej, det blir otroligt kul. Det är det här man sett fram emot personligen, för visa upp sig för hemmafolket igen. Så att, jag tränar på bra här nu, så att, nu är det bara ut och köra så får vi se vart det börjar. Det har ju varit några matcher nu på läger och så vidare. Hur känner du att det har gått för dig själv här nu i början? Alltså, jag känner att det tar lite tid att lära känna dem. Jag menar, det har kommit ett helt nytt lag. Så att, det tar lite tid, men det känns som att det blir bättre och bättre för varje dag som går. Så att, jag hoppas verkligen att både jag och laget kan göra en bra insats imorgon. Va? Och sen får vi se, resultatet är inte det viktigaste kanske. Men just att vi visar det vi har tränat på, så får vi se. Vi möter ett av Skandinaviens bästa lag som jag ser. De är välorganiserade både i sin offensiv och defensiv och många skickliga spelare. De är topplag i danska ligan och ligger tvåa och de går snart igång också i deras seriespel. Så att, vi möter ett bra lag imorgon. Det blir en bra, utmanande, svår och tuff match för oss. Om vi tänker på oss själva, vårt eget spel, något speciellt just imorgon du vill se ska fungera bättre än tidigare? Desto närmare man kommer tävlingsspel, desto mer så blir det helheten. För mig så är det alltid helheten. Anfall, försvarsspel, ska sitta ihop. Fasta situationer, att vi jobbar ihop som ett lag. Att vi självklart, de detaljerna som vi jobbar på i vårt spel, att de fungerar. Men totalt sett så är det helheten som måste fungera när man spelar mot ett bra lag. Så att, Det blir en bra match för oss. Vi hade tre matcher i Spanien med lite olika karaktär och också olika resultat. Och nu hoppas vi att kunna ta ytterligare ett steg här nu när vi möter ett ännu bättre lag.